Och från dagens agenda till ett ögonblick i svensk tv- och hårdrockshistoria som blivit en klassiker. Vi backar bandet till 1984 och debattprogrammet Svar direkt som gick här i SVT med Sivert Öholm som programledare. Och just den här kvällen, den 23 oktober 1984, så diskuterades hårdrockens inverkan på svensk ungdom. Hårdrock, ja, det är den typ av rock som vi har läst rätt mycket om i tidningarna. Bland annat det amerikanska bandet Wasp. We are Satan's people. Vi är Satans folk. Kedjor, konstiga sätt att klä sig, sågklingor i skrevet. Man sysslar med alla möjliga saker på scen. Vi ska få se en del av det här. Jag frågar mig, vad är nästa steg alltså? Hur långt kan man gå för att när det gäller arta? Jag tycker att det är långt ifrån både rim och reson och hör inte hemma i något sammanhang. Men du ska ha klart för att jag tycker inte heller om Wasps image. Jag tycker att det är att gå för långt. Vad är det du inte tycker om? Imagen, man behöver inte ha nakna kvinnor på scenen, man behöver inte dricka blod på scenen. Det är alltså fel. Hårdrock klarar sig utan det och Wasp skulle också klara sig utan det, för de är kompetenta och duktiga musiker. Välkommen tillbaka, Sivert Öholm och Anders Springer. Tack. Anders, det var du som i det här inslaget fick stå till svars när Sivert fördömde hårdrocken på det där viset. Kommer du ihåg hur du kände då? Ja, jo, det gjorde jag. Det var första gången jag satt i direktsänd tv. Så att, man var ju ganska nervös, måste jag faktiskt säga. Och inte blev det bättre när Sivert gick åt ganska hårt, måste jag säga. Mm. Och hade framförallt gaddat ihop så mycket folk emot mig. Det fanns ju ingen som var på hårdrockens sida alls. Du fick inte ha någon kompis med dig? Nej, det var ingen där som på något sätt hade något positivt att säga om hårdrock. Men... utan det var alla möjliga människor. Mycket sådana här gamla farbröder med hatt och tant Dagny och sen femåriga barn som på något sätt skulle tycka till om det här. Och det där kändes lite konstigt och jag kände mig väl ganska ansatt av... Men kände du att du var tvungen att liksom försvara Wasp och hela den här hårdrockkulturen? Alltså, jag menar, egentligen så var ju du var en musik... Jag var musikjournalist och hade skrivit om Wasp i tidningen Rocket. Ja. Och det föranledde ju Sivert att höra av sig till mig. Men du tog ju på dig rollen, vad jag förstår, att verkligen försvara hela den här kulturen. Varför behövde du göra det? Därför att vi gillade ju hårdrock. Ja. Jag hade ju växt upp med Kiss, Alice Cooper. För oss var ju hängningar och halshuggningar och eldblåsning och blodskvätt. Det var inget konstigt. Det var inget nej, okay. Och det var ju inte speciellt nytt. Det var ju okay. Sivert som tyckte det var nytt. Men det var ju det som var grejen egentligen. Att det var ju väldigt anmärkningsvärt att det här hände. Och det var, hela programupplägget var ju faktiskt så att det var en person, svar direkt då, byggde på att det var en person som skulle stå till svars eller kunna berätta något eller säga okay. någonting. Och mot sig hade den här personen då ett antal argument. När jag tittar på det här programmet i efterhand så ser jag att redaktionellt var det ju alldeles lysande. Vi hade ju musikjournalister, vi hade musikerförbundet där, vi hade skolläkaren där. Vi hade Staffan Hildebrand som är en kulturperson, det är fortfarande, som var där och diskuterade detta. Men håller du inte med om att det var lite ojämnt? Det känns ju som 100-1. Ja, det var det ju på sätt och vis. Men det var ju upplägget också. Kanske skulle jag inte ha gjort så idag, va? Mm. Men det var en tuffare tid. Det är svårt att säga. Vi gör det på ett annat sätt idag om man utsätter människor för den här påfrestningen. Hur som helst, jag måste ändå fråga er. Det har ju blivit ett stycke tv-historia. Hur har ni påminns om det här? Genom de senaste 30 åren, om vi börjar med dig. Alltså, jag har blivit påminna om det i stort sett varje vecka under 31 år nu. Och från början så fanns ju vare sig Twitter eller Facebook. Utan då var det brev och sen så blev det mail. Och efter Twitter och Facebook, jag får varje vecka någonting på Facebook. Vad säger de? Ja, det är ganska kärleksfullt egentligen, för jag är ju ofta ute på Facebook och säger saker. Och ibland säger jag saker som kan rätta upp och sådär. Och då kommer det någon sån där kommentar. Ja, men du kan väl fråga Wasp eller något sånt. Och det tar jag ju som en liten... Ja, är det Wasp? Jag säger det gärna på svenska. Okay. Det är väldigt bra. Ja. Grejen var att Wasp då stod för We Are Satan's People. Nej, och det gjorde det inte alls. Hävdar du då? Kan det inte bli lite osams igen? Jo, alltså, enligt Blackie Lawless så betyder det We Ain't Sure, pal. Ja, men alltså, hålla på och skära upp kvinn. Det var ju... Det var på skoj.
säger man skar inte upp dem på riktigt, Sivert. Det vet jag ju också. Det hade varit väldigt bra. Men vad som hände, man ska inte ta det här bara som ett skämt. För att det var ju faktiskt så att det var en allvarlig diskussion om det. Och vi måste ju ändå erkänna att musik har makt. Va? Ja. Och musik påverkar människor. Men den här musiken... Och det var den diskussionen som vi var en del i. Det var journalistiskt riktigt att göra det här. Den här musiken som Sivert var så rädd för, det är ju idag svensk folkmusik. Det är ju hårdrock, det är ju familjeunderhållning. Vi går ju och tittar på det, mamma, pappa, barn och Sweden Rock drar 30 000 personer. Det är ingen fylla knappt och det är jättetrevligt. Så det var ju inte så farligt det här egentligen, eller hur? Nej, utvecklingen har väl lärt oss att vi ska hantera såna här saker. Och vi blir väl lite mognare och vi reagerar och vi kan prata med varandra, du och jag, på ett annat sätt. Nu kanske folk undrar varför vi sitter och pratar om det här 30 år senare. Men det är ju för att ni träffades igen alldeles nyligen i samband med en tv-inspelning. Det görs en dokumentär kring... Ja, första gången på 31 år. Ja. Och då så kom ju naturligtvis det här upp igen. Och då verkar det som att ni ändå lyckades nå någon slags försoning. Berätta. Det gjorde vi, verkligen. Ja, alltså, det här, jag har fått den här frågan. Har du ingenting att be om ursäkt för? Eller ångrar du dig inte? Eller sådär? Jag ångrar mig inte rent yrkesprofessionellt och som journalist. För det var rätt att vi gjorde det här och vi gjorde det bra. Va? Men däremot så har jag ju förstått och förstod ändå mera. Därför att jag tycker att Anders har ju blivit sårad av det här. Alltså någonstans har det påverkat det väldigt djupt. Du sitter ju här och sårad väldigt fortfarande. Nej, jag kan inte säga att jag har legat sömnlös över det. Men jag känner mig lite orättvist behandlad. Där och då känner jag så här, om jag får den här frågan, vill du be om ursäkt? Nej, jag vill inte be om ursäkt. Ursäkt är ett ord som kan stå för precis vad som helst och är rätt tunt egentligen. Det kan SVT be om, eller det kan politiker be om. Men jag kan säga ärligt, förlåt till dig. Mm. Förlåt är något helt annat. Därför att om du blir sårad av någonting som jag gör, då går mitt förlåt från mitt hjärta förhoppningsvis till ditt. Och då betyder det någonting. Vad det betyder det här för dig? Jag tyckte det var, för det första var det jättestort av Sivert att ställa upp på det här. För han klev in i fiendeland verkligen. 200 hårdrockare sitter och ska, han ska alltså utstå en form av utfrågning från mig då. Mm. Där jag ifrågasatte lite grann vad han gjorde där. Men det slutar med att han faktiskt sträcker fram handen och ber mig om förlåtelse för att jag faktiskt blev lite väl ansatt och kanske var lite orättvist behandlad. Jag säger bara en sak. Wasp, we are so pleased. Kan vi få se ett handslag? Jajamän, här har du rekordan. Tack så mycket, båda två, för att ni kom. Och nu går vi från det som då skapade kontroverser till det som väl är dagens hårdrock kanske.